Tjena! Det här är Swedac. Jag hoppas jag hörs bra. Och jag hoppas jag ser bra ut. Jag tänkte leka lite på chattroulette idag. Jag kanske ska höras hur bra jag hörs först. Skit i det. Och jag tänkte läsa en dikt. Det är därför jag är utklädd till den här diktarkillen. Det värsta är att jag ser absolut ingenting i de här brillorna, så att jag får sitta och jag har så stora bokstäver på dikten jag tänkte läsa. Vi får se här. Där. F9. Fan, jag ser ingenting här. Där. Är det F9? Ja. Jag får hålla ett finger på den knappen och så kör vi igång. Jag är nykter, så jag är lite nervös. God dag. Är det så? Vi kommer ut här. Ja, du. Jag hinner inte ens börja. Du är ett... God dag. Vet du om att du är som livets bröd och vin och du är drycken som kan döda från det gamla och det gångna i mitt blod och droppat ner. Kolla. Och du Det läker här är deras fan inte min fötter som gamla. bland törnen. Yeah! Vad fan är detta? Nej, det går ju fan inte. Epic fail.